Hejsan, idag ska jag göra en Dollarstore haul. Jag har öppnat en ny Dollarstore hos oss. Så jag var och handlade där igår. Och kvittot blev väldigt lång. Så ja, det kan ta lite tid. Och första slutsumman blev 1945. Och så har jag ett litet mindre kvitto som jag inte kommer. Ja, 190. Så ja, vi kör. Jag köpte Sofflan sköljmedel 10 kronor. En liten, billigt. Sen så köpte jag ljushållare som man kan hänga upp till liten värmeljus. Köpte i 2 olika färger. Och det var 2 för 30. Jättegulliga små. Sen köpte jag handskar. Det är 20 kronor styck. Kostar de. Tandborstar. 8 pack. För 20 kronor. Köpte jag badkarsmatta. Och halvskydd. Med lite strand. Djur. Riktigt gulligt. Och den är 40 kronor. Så köpte jag bilmatta till den här stugan. Den är jättemjuk och gosig. Och riktigt snygg enligt mig. Och dessa gick på 120 kronor. Så köpte jag till lite inredning. En fin blomma. Alltså plast. Och för det. Och den gick på 60 kronor. Jag tyckte det var riktigt snygg kruka. Och det var riktigt snyggt gjort. Ja, sen toaborstar enkla 3 för 20. Och så köpte jag en sån här gigantisk ben hundgodis. Det är skitstor och det kostar bara 30 kronor. Alltså det är sjukt. Det är sjukt billigt. Så jag passade på och ta det. Köpte jag inköpslista med manet på 10 kronor. Köpte lite baking cup. Påmar. Med rosor. 100 styck. 10 kronor. Lite gott och blandat. Köpte Snickers. 10 pack. Det gick på 30 kronor. Oj. Sen köpte jag såna här kakor. De är riktigt goda. Och det var 2 för 30. Köpte ett litet sött billdoft med jordgubb. Och den kostade 20 kronor. Massvis med hårnålar. 60 pack för endast 10 kronor. Köpte lite nagellack. 10 spänn. Eyeliner. American Body Collection. 30 spänn. Nagellacket är från Cetis. Baconstack. Och den gick på 20. Tror jag.
chilinötter 20 kronor. Vanliga salta nötter från Snackfoods 30 kronor. Vitpack Ålves. Det var för 2 för 30 kronor. Det var ju jättebilligt också. För att vara vitpack. Jag packar om här. Köpte alldukar och torkstyck. Då vill säga 3 för 20. Kostar det dem. De är smidiga för de är stora. De är jättestora. Sen se. Twix 20 pack. Det gick på 30 kronor. Billigt och gott. Lambi toapapper, de här långa. Det gick på 20 kronor. Alltså det är skitbilligt om man egentligen jämför. Jag kunde knappt längta till så de öppnar Dollarstore här. Det var ju det bästa orsaken. Sen har jag köpt hårinpackning. Den är jordgubb och det är från Gallery. Och den är 20 kronor. Då köpte jag såna WC-block. Blåa. Som man sätter i. Alltså jag älskar dem, jag tycker det blir så fräscht och rent. Och det är så snyggt. Och 2 pack som kostar 10 kronor. Köpte vi en tandborstehållare. Och med sugpappa. Och det är så gulligt och sött. Och den är 20 kronor. Så köpte en basskum och baspulver från online. Balans heter de. Lukt granatäppel. Alltså den skummar verkligen. Det luktar verkligen gott. Och det är jättemysigt att ha. Och det var 2 för 30. Alltså skitbilligt. Så det kommer till nytta. Det är ett sånt hundleksak som låter och prasslar. Och den är på 60 kronor. Och det står Puncture Proof Seeker. Och det är sånt så vi får kolla om det stämmer eller inte. Men det var jättesött. Var den i alla fall. Ja. Kakor. Igen. Alltså alla är dessa italiensk och de är skitgoda. Denna är jordgubb. Fyllning, ja. Det kostar 10 kronor. Sen köpte vi en sån här dusch och hår. Hello Kitty. För 10 kronor. Vilket är skitbilligt. Och det luktar, vad gott det luktar. Det luktar typ hallon, jordgubb. Mums. Det luktar jättegott, man skulle kunna vilja äta det. Så är lite kakor till. Och då blir det rulltårta. Och den
är med hallonkräm. 10 kronor. Så en annan sort med kakao och kräm eller choklad. Och den är också 10 kronor. Så har vi hittat en blodtårta till. Oj. Som gick sönder lite. Ja. Det är med kakaofyllning. Chokladfyllning. Och det är 10 kronor. Jag köpte en sån här kärleksmums. Och den är 20 spänn. Och så köpte jag en surfplatta hållare till bilen. För 100 kronor. Och Melka del Taco. Sen så köpte jag våtservetter. 72 pack. Och det var 6 styck för 50 kronor. Så jag köpte 12 styck. De är jättebilliga. Jag tycker de är jättebra. De är oparfumerade. De har fungerat helt enkelt utan problem. Så hundgodis som heter Ludde. Den ser så här ut. Fotsnacks, hundsnacks med vitaminer. Majkex heter de. Och det kostade 20 kronor. Sen så köpte jag lösnaglar. Detta är 12 naglar. 12 pack. Och det var 10 kronor per styck. De var jättebilliga. Så jag hoppas att de är lika bra kvalitet som de ser ut. Sen så köpte jag hårsnuddar. Massvis. 10 kronor. Så köpte jag ansiktsmasker. För den. Det är Seventh Heaven Passion Peel Off. Är denna. Sen köpte jag mönster. Man sätter fast på naglarna och målar av. Och det var 2 för 10 kronor. Kan man säga. Här är ju en Maxi-bagen. 2 för 30. Köpte ett ljusfat. Jättefint röd. Baksidan 10 spänn. Skitbilligt. Skitstort. Skitfint. Köpte jag lite annan masker på samma märke. Ena med hot chocolate. Self-heating therapy. Och den andra är Very Berry mask. Så köpte vi en till liten hundgodis. Den heter från Apollo. Ser så där ut. Små bitar. För lite mindre hundar. Och ja, den kostar ska vi se.
Hitta den. Ja, 10 kronor kostar en sån liten. Sen köpte jag en spegel. Ja. Vändbad. Och den gick på 20 kronor. Ena är ju zoom närmare, den andra är ju ute. Så köpte jag till min lilla 2 solglasögon. Så gulligt. Den här kostade 10 kronor. Mm. Så köpte jag hushållspapper. Riktigt stort hushållspapper på märket Daisy. Det är 8 rullar i ett. Och en sån kostar 30 kronor. Och den är skitbra, skitmjuk, skitgod. Så sista påsen är ju tratt. Vanlig tratt. 2 för 10. Ännu mer godis. Choklad. Kostar också 30. Ännu mer kaka. 2 för 30. Så tiramisu. Gott. Sen köpte jag ett par trosor. Så har jag fått boxer. 30 spänn. Storpack toppbuffé. Det gick på 40 kronor. Rengöringsmedel försök. Det var 2 för 30. På märket Viff. Chokladmuffins. Stora. Som man tar ut. Från delikatessbageriet. Och det var 2 för 30. Och energidricka. XXL. Energi regular. Det är 10 kronor för en liter. Och förutom det som jag har men inte kan visa är ju jag köpte en spegel. En så här viggspegel för 150. Jag har köpt en uggletavla där man kan mäta hur långt barnet är. Det gick på 100. Köpte även en balkongsmatta. Så 133 gånger 250 storlek och den gick på 150 kronor. Och så köpte jag en liten subtunna också med ugglor på. Med samma ugglor på som jag hade på denna. Så det här var allt. Och jag hoppas att du gillade videon. Och ja, kommentera. Ge mig feedback. Kommer lägga upp på bloggen alla bilder och kostnader, så det är bara kanon. Hej då!